så mycket, tack. Jag var på Brickstad marknad. Det var två gubbar. Den ena gubben sa till den andra, vad är det med dig gumma? Jo, sa den andra, det är inte så bra, hon ligger. Och då sa den andra gubben, ligger hon jämnt? Nej, sa han, inte riktigt, hon har lite högre under huvudet. Det var för ni skulle skratta lite. Om ni bara visste vad det är nyttigt att skratta. I Tromsö finns en professor och han säger att den måste skratta 8-12 gånger om dagen. Det är så nyttigt att skratta. Det sänker blodtrycket.